Din lugg är så bra men du måste få till att... Jag vet, rädda. men det är så jävla skönt. Men du, för att när du har färgat lite här framme då ja. ser man verkligen luggen. Mm. Det var min tanke Det också. gör ju så jävla mycket ja. till frisyren. Det, det är att vara ja, att man behöver inte tänka på frilans så mycket. Man kan bara låta det gravitationen göra jobbet. Liksom. Mm. Menar du med din frilla eller? Vad? Men, men, har du haft Med lugg? För din, ja. Men för nu låter jag den bara liksom ligga så här. Du låter din ligga? Din lugg. <laughs> Alltså såhär, bajs, sex med polaren. Vi kan... Vi är inte dessa, där än. Det måste man jobba i. Nej, nej. Det är det drunkaste jag har hört. på en, en fyllecell på Syljan. Ja. Vem är du Petter? Du pruttade i sängen och du tog mig i marängen. Mm. Det är så jävla kul. Är ja. det, ja. det är en fun, fun fact. Fact. Inte ens. Eller är det sat? Är det fortfarande lika kralligt? Nej, bort, nej, nej, nej. Vill du se en helt sjuk bild? Ja, jättegärna. Från... Eh, jag, jag fick ju post-covid för ett år sedan. Uh -huh. Det här är alltså för ett år sedan och idag. Vänta, vänta, vänta men vad sa du för något? Innan det här hålla. är en bild, uh -huh. en montage på två bilder. Okay. Ett år sedan och idag. Okej. Okay. Nej Jo. Vad har du gjort för något? Du har ju förstört dig själv! Vad <laughs> <laughs> har <här> <här> du på med? Visst är oh. det otäckt? Vilken men vilken superkropp! Du super kan inte vara så här i form. Jo, så fort det kan går. det gå där nära år? förfallet är det. där är ett års skillnad. Det som jag Shit. tycker det är fint med det här att Petter har visat hur man gör. Ja, någon uh, uh, måste uh, stå... Uh, alltså. Det går att det går att det går så För där ett är. år sedan bestämde jag mig. <laughs> Lägg ner <laughs> dörren! Lägg ner! Alla Men, kan få det här. Jag tror att jag... Vi har filmat in det här en gång innan. Äh, äh, jag tror jag sa samma sak då, att jag såg bara en arm. När man går in där på gymmet, som mm. höll på att ta av vikter Och jag bara, vad är det för brunky, alltså såhär viking? <laughs> och så bara ser så här, hur, alltså alla ådror, du vet såhär Folk som knullar, den här sidan av deras arm ofta mm. oftast helt brutales Och så tog du av vikter, så här, såg man bara alla muskler och senor och grejer liksom Vidrigt Och jag bara, vem är det där? Och så går jag vidare mm. Och så, det är du! Och sen, du, sen var är jag du runt hörnet Du som står och har Jaha. kört något brunk, jag vet inte om du hade kört marklyft eller vad du hade gjort, men det var du jag bara what the fuck! För jag har aldrig... <laughs> för att när man har sett det, när man har sett det på sketcher och så här på insta och så där, för det, var, det var inte första gången vi det, men det var första gången jag såg det utan typ tröja, för hade linne. Mm. Uh, då blev det så här, what? Vad är det här? Det är liksom helt brutalt ja, alltså, ju. Du slaggar på Petter. Du slaggar <laughs> ja. på. Uh. Det är så jävla tråkigt, för slutet av den här historien är ju att det inte är så länge. Nej. Alltså det är, det är ingen Nej när man bara så här, jag var skitk... Jag var ju Ben Mitkus-kralle. <laughs> ja, han är ju sjuk men... Men ja. du är ju också stark som en oxe. Nej, jag är inte det. Jag är... Fan, det är jag. En ox nej. är ju en kastrerad <laughs> tjur. Det är ju ganska <laughs> osoft sagt. <laughs> en ox är ju en kastrerad tjur, är det inte det? Nej, det är det Man skulle kunna, Jo, jag tror det. Är det definitionen? Ja, jag tror oxen. det. Nej, det är det väl inte. Jo. Var det ox, Vänta. Tjur? Nej, det är det, fan inte. Eller hur? Vär, oh, kan man se dumt. ut? Tjur är väl de här... Brunkea som inte är så pälsiga, och också är väl de som är mer pälsiga och så här riktigt... Eller det är det Buffalo? Oxe är en kastrerad hane av nötkreatur <laughs> Stark som men, en kastrerad eh, men hane Men det stämmer att eh, oxen är täckt av en tung päls Ja, ja. men tjuren är inte det Nej Det kanske då, är att när man tappar bollarna oj, så blir uh, uh, så man så deppig, Låta allt hår växa Man slutar ta hand bara. om sig själv Ja, Exakt! Sluta trimma Exhiberey brother Men vadå, men är det samma sak då, går det in, då makes det inte nonsens alls ju ja. Om tjur och oxe är samma sak, ja. och nu också har massa päls och tjuren inte har det Det går ju inte ihop då ju, eller? Nej men jag, jag är faktiskt ingen <laughs> aning, det, här, det, här, nu, <laughs> men, jag, det nu gräver vi för djupt ner, ja. bort från... Nu gör vi för, alla Evolutionen går något konstigt ja. Det, är de här ölar, fast det, det låter ju rimligt att någon utan testosteron låter allt bara <laughs> Ja fast det känns som att det som att det är två olika djur eller testosteron som är det som känns som De, de, de drar ju inte in det. en sån där oxe som inte är kastrerad in i tjurfäktning. Det här är det konstigaste intro jag spelat in någonsin. Vi ska <laughs> göra lite snabba frågor. <laughs> ja. <laughs> ja. <laughs> um, vad kul att du är här Pontus. <laughs> tack så mycket. Det tack. är så jävla roligt att <laughs> se dig igen, vi gillar dig jättemycket. Tack, tack detsamma. Och med det sagt, nu jävlar ja, öh, det blir otäckt vi. Nej Fem snabba, vad är det sjukaste du har ätit? Uh, Gorgonzola-köttbit uh, gorgon, gorgon, gorgon i Gran Canaria i 30 grader på en sån här restaurang. Så här, det är, och det är den oklaraste också, så här, det är den oklaraste mm. grejen jag har gjort också! För det är det äckligaste jag någonsin har ätit ja. i hela mitt liv! Mm. Jag upp det här. För jag var så jävla jag hungrig, vet. det var fett med sol, jag hade inte ätit någonting på hela dagen, jag hade flugit, det var första dagen där. Uh, det här var förra året och jag bara fan, jag är för hungrig, jag måste äta upp det här. Mm. Och jag bara käkar, för det var ändå mm. kött. Mm. Men den där såsen, gorgonzolasåsen, och det är så varmt. Ah. Alltså jag bara, hur kan ni ge... Alltså det kanske är dumt att beställa kött liksom, kött när det är så och varmt. gorgonzola. Men det var det absolut äckligaste jag käkat tror jag. Och jo, jag käkade upp det. Det känns som att gorgonzola kan vara riktigt vidigt. Ja. Alltså den... ja, men i värme, det är inte mat man ska äta i värme. Nej, här. och Jag vet inte ens, jag, jag tror att jag är för dum, för jag fattade inte riktigt. så här. Vad är det jag beställer nu? Jag tror inte att jag tänkte att det stod gorgonzola, kött. Jag tror att jag tänkte gorgo, gorgo meat typ. Så jag det, mm. det låter skitnajs. Mm. Det låter bra. <laughs> man vill var inte vara turisten eller som kollar på den engelska menyn. Ja. Så man kollar ju på den spanska menyn och så mm. bara, jag det där ser ut som det jag hade tagit, liksom, så vi kör. Mm. Och då blev det den. Okay, ja. Det sög. <laughs> men Petter, du är också bra på att äta upp allt, även om det är äckligt. Jätteäckligt. Jag, ja. ja, absolut. Jag, har det, ju verkligen, jag tycker att det mesta jag äter är så jävla gott. Är det då? Ja, jag har väldigt... Äh, äh, nej men alltså, allt. Alltså mycket är min favorit. Men när alltså, är du bulkade, när du var så bruk? Ja, äh, då åt jag ju pasta, äh, spagetti Då åt jag ju carbonara. Va? Ja. Går man upp? Alltså blir, blir man brunk av det? Det är ju bara lite bacon. Ja men jag har, jag har inte ens det. det är, men det är ju pastan. Aha. Det är ju mer protein i pasta än i bacon. Per Va? 100 gram. Ja. Shit. Facts. Fact Visste mm. ja. du det? Ingen aning. <laughs> Ingen aning. No knowledgeable man. man. Men sjukaste, <laughs> eh, du har inte ätit orm eller något sånt där? Det känns som att du skulle kunna göra. Nej, jag har, eller jag har käkat ål har men ja, inte är... orm. Det är inte vattenorm. Nej, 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 vattenorm. ja det har jag säkert ja. Jag vet inte, alltså... Har ni sett en orm simma i vatten någon gång? Ja, det tror jag, ja. Det är så jävla otäckt. Ja, men det är ju, den gör ju samma sak. Oh. Mm. Men Det går ju fortare typ. Ja, eller exakt. Ja, typ. <laughs> De är ju made for ja. water typ. Det måste ju uh. vara helt sjukt för ormen som bara så här, här och sen så bara, wow! Shit vad kul! Och så är det bara fyra kilometer hav! Alltså, bara. <fart> <fart> så jag så träffar jag den en annan fisk med sin, du vet, längst ut på svanen Sjögräs! Det är ju skitläskigt! <fart> oj! Den alltså, bara kutar in! <fart> jag har ju sett en orm alltså, jaga min morsa i vattnet Va? Oh. Ja, jag såg alltså, min, alltså, min mamma simma och så såg jag en orm, en skitförbannad orm komma emot henne. <laughs> hur hur ser en förbannad orm ut? Uh, ja men Gör det, <laughs> gör det så? <laughs> Nej men ni vet, huvudet är helt rakt. Uh, uh. uh, du ser jag döden bara. Och, jag visste annars, liksom inte... annars är huvudet liksom, mer så här. <laughs> ja, äh, exactly. lite skönare. Det här är Det <laughs> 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 Stenrök, ja... ja kärring, <laughs> Nej men, uh, och jag visste inte hur jag skulle säga det till Backering. mamma, för det är ju väldigt... Hur säger man det så här Det kommer en orm. Mor, titta inte bak, fortsätt simma mot bryggan bara. Och det kan man inte heller säga, för då är det ju ännu mer läskigt. Uh. Alltså, att säga så här nu är det panik. Uh. Men i alla fall, uh, nu har vi gått så långt Så långt du sa inget? Med. Så jag lät ormen... <laughs> det är ännu värre. Du lät ormen bita uh. ner i fostret? Ripp! Uh, <laughs> Vad är det mest olagliga du gjort? Pff. Så mycket att välja på. Så många mord. Nej, så många mord? Jag vet inte vad det... Vad är det olagligaste jag har gjort? Nej, jag, man, jag, jag har snattat. Mm. Vad kul om vi har poliser bakom... Exakt! Eh. Så. <laughs> ja. <laughs> ja. Nej, jag vet inte. Ja. Jag vet inte vad det olagligaste jag har gjort. Men snattar han? Kör för fort. Ja, jag har kört för fort. Kom ja, kört för fort har jag fan gjort. Lite för många gånger. Mm. Vilken maträtt är bäst att äta när man gråter? Shit, jag gråter aldrig alltså, så att jag, jag är sällan ledsen. Så att jag, Banan, har, jag har jag inte... Jag har inte erfaren... Jag är inte erfaren av det. Okay. Men däremot kan jag gissa. Ja. det är ju bara att kolla på tjock... Alltså, liksom, de som föräter sig, de är, det är chips och Ben och Jerry och, och, och <laughs> kladdkaka, <laughs> ja. kladdkaka pankisar, mm, plättar. Trafé. Prättar med sirap, liksom... jag, jag vet inte vad jag förväntade mig att du skulle svara. Jag tänkte... Pepparstek, konstigt. Jag vet inte. Mm. Uh, I alla fall... Är du hellre full eller hög? Full. Uh, vilket yrke är mest perverst, magiker <häst> eller flickfotograf? Uh, <här> Vilka känns mest perverst? <här> jag tycker magiker! Shit <här> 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 <hatma> vad med shit vad rolig fråga! <här> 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 alltså flickfotograf, eller in, alltså magiker för flickfotograf, då, liksom då vet de innan, okej okay, men alright, vi kommer ta bild på dina pattar nu, liksom, mm. är med på det? Ja det är därför jag är här liksom med magiker, det är såhär, man vet inte reglerna riktigt Nej. liksom. Jag ska såhär, såga åh, dig. Nu försvinner dina trosor! What? vad sa jag Jo! Okej! så talang att se den grejen för, vad mm. Exakt, jag eller, håller eller? helt med. Ja. <laughs> det känns som att magiker har ju blivit magiker också för att de i början tänkte att det här kommer in på brudar. Ja, eller hur? Typ allting man gör, eller? Alltså blir väl till slut det liksom. Att man vill in på den på Ja men såhär, okej okay, men vi säger du är bra på fotboll liksom såhär, och sen så slutar du, du är på klubben liksom, bara okej okay, men nu, det är liksom, nu attraheras folk av mig för att jag är bra på fotboll liksom. Mm. Magikern, mm. som mm. oh. Tack, det var fem frågor. Yes! Yeah, you did great! Right. Mm. Uh, du har precis släppt en musikvideo. Ja, och låt. Och låt, mm. men låten kom innan. Ja! ––– Bästis ja. festis. Yes. Som handlar om yes. det för evigt aktuella ämnet Varför får man inte slinka in mellan skinkorna på sin kompis? Typ. Mm. Ja faktiskt! <laughs> Vet du vad vi jag kan ju ta upp det här, det är kul ju. Ja. Vi, vi, texten var ju lite grövre på första versen. Där vi skrattade så mycket, alltså, jag tror aldrig vi har garvat så mycket när vi gjorde den här låten. Mm. Jag tror att det är därför den funkar så bra också. För att mm. det, det var verkligen bara banter, det var, fanns inget såhär, okej okay, men vad är... Jo men lite så trendigt, det var... Refrängen gjordes för typ tre år sedan. Eh, när jag hoppade över att inte gå ut och klubba, så jag låg hemma och bara skrev här en kärlekstext. Och det var när, då skrev jag seriöst, liksom mm. inte lovet, Mehmet, eller inget, det var Pontus liksom. Mm. Eh, och jag vad fan, det här är för böligt liksom. Så jag bara, jag slängde det. Och sen så använde vi den när vi gjorde en långsam låt och sen bara mm. okej okay, och så släppte vi det och sen gjorde vi en sample av det för det var trendigt med de här upp ljuden. Aha. Så det var så låten liksom gjordes så, och så blev det ett såhär trap beat på det. Men åja, åter tillbaka till det här med eh, den här versen. Då var det i alla fall Ludvig som tar första delen av versen, första mm. åttan. Då var hans vers så som den var och så var det det här. Nu var det ju, det är också grovt men, du pruttade i sängen och du ryckte mig i strängen. Men mm. innan var det ju liksom anal sex med sin vän, och då var det, mm. du, du pruttade i sängen och du tog mig i marängen. Mm -hmm. Fan, våra fucking vänner fattar aldrig poängen. Mm. <laughs> Jag tycker att det är så jävla Varför, varför byter ni? Men för att vi tänkte så okej, okay, alltså så bys sex med polen, vi kan, kan, Ja, men vi försöker förvänta det. – inte där måste man jobba Nej, nej. Ja. Och det var en rolig grej också med den här låten är att den blev ju så trendig för barn också. Alltså, nu snackar vi kids. – Oj, på TikTok? – Ja, ja exakt. För att själva eh, TikTok-ljudet är ju liksom ganska lugnt. Liksom, alla föräldrar tänkte så här är ju oh, typ... Besties, man. Alltså, det var du och jag typ ah. var det, det var tipptopp. Men sen kom ju det här liksom... Du var tjock och jag var smal, men jag slickade dina anal Som en jävla ritual, jag var aldrig illojal yeah. Då var det jättemånga föräldrar som hörde av sig till mig när låten var släppt mm. och sa så här. honey eh, skitfin refräng, grymt. Kan ni möjligtvis göra om verserna till en barnversion? Så, för nu är det så att jag måste liksom säga. Såhär... Här är volymknappen, ja. och ser den på och så bara här kommer versen, och mm. så alltså, tillbaks till ringen Så de kunde inte visa verserna för sina barn vilket Där hade det funkat bättre med, Alltså det hade varit otydligare med att du tog mig i marängen mm. Ja men ja, faktiskt. Det är lite som med Disney att liksom Disneyfilmerna, det finns lite grejer för vuxna Svamp också, på Fyrkant. Va? Det är mycket va? sexuella referenser i på Fyrkant är det det? tydligen va? Och det såg man ju när man var kids, jag har ju inte kollat om det har som du inte kollat, kollat om det nu med barnet? Nej. Nej, men eh, jag ser fram emot det, uh -huh. att förstå de sexuella ja. referenserna Eller hur? som för vuxen sitter där med ja. sin partner och bara ja. just det. Ja. Ja. Men visste ni att ni har så unga fans? Eller kom det... Nej jag såg det bara på de här, för att när jag ville upp ljudet så ser man ju liksom till en början, nu blev det här ljudet så stort Men jag brukar hålla koll på så här, vilka som lägger upp, det är kul att kolla så här, videos vad de mm. gör mm. Så i början så hade jag koll på så här, allihopa som la upp, och då var mm. det ganska mycket kids liksom Um, och då såg jag ha, jävlar. <laughs> De är små liksom. Mm. Uh, vilket är kul. Uh, Vad slår det hårdast? Är det TikTok? Låten? Ja, uh. uh, nu är det ju Spotify. Den ligger sexa i Sverige just nu. Så det är, att, är helt uh. otroligt. Ja, uh, det, är, det, är, det är galet. Det är den låg fyra fyra. Uh, uh. Nu är ni liksom lika stora som hovet Nej men det kan man ju inte claima, men... Men alltså, men det ligger det man men det är alltså, Jag måste fan ändå ta åt med den, att det ja. är helt sjukt att vi har lyckats komma så högt upp som ja. en grej ja. Det är helt sjukt. Nej men det är otroligt. Men det är för att det är, en ja. alltså, det, är, det är bra musik. Alltså, det är bra beats. Det är liksom ja. bra musik. Ja, men producenten är ju galen. Vem är det? Så, Joel Neander heter han. Shoutout till Joel. Han är ju, Galet bra. Jag körde Chowdatan förra gången. Men det har, inte heller, det har inte varit lika tydligt med skämt i texten förut. Alltså det har ju mer varit, det var ju en tydlig parodi på Hovet. Ja. Alltså, inte längre, men nu är det ju mer Nej, skämt. Nu är det ju mer, ja. nu nu är det är det mer skämt i texten. Ja, ja, och det är ju så, så vi har känt också. Både undermedvetet men också medvetet känner vi så här. Men, Fan vi tycker att det här är så jävla kul. Mm. Det är så jävla roligt att göra det här. Och då blir det ju automatiskt, eftersom du gillar någonting du gör, mm. så blir det att, okej okay, det här blir lite mer som mig. Mm. För att du blandar in dina riktiga känslor, liksom, du kanske säger någonting som hänt i ditt liv, mm. snarare än att du bara härmar det någonting utav, alltså, det de har sagt. Mm. Eh, och det bara flyter över automatiskt till det, och så blir det så som det blir. De har ju, hade ju aldrig släppt en låt där de säger “slicka dig i analen”, alltså, förstår du? Det, det är enbart vi, liksom. det är, det är, För mig är just nu, det är så här, hovet, och sen är lovet liksom såhär, det, det kanske är här i en sån här cirkelgrej, vi kanske mm. bara liksom är pyttelite inne på deras mark, liksom, och tar mm. lite av dem. Men annars är det en helt annan grej, ja. skulle jag säga. Ja. Men tror ni att deras, har ni delar ni samma fans? Eller är det helt det, Ja, lite tror jag. Sverige är mm. ändå såhär, det är inte så stort. Så att jag tror definitivt att många som lyssnar på Hovet lyssnar på lovet och, och vice versa. Mm. Sen finns det ju definitivt, de som lyssnar hardcore på Hovet som hatar Lovet. Ja. Så här, de, alltså för att de verkligen älskar Hovet. Mm. Får Äm... ni skit från dem? Från, från Hovet? Nej, från <laughs> äh, fans. <laughs> äh, ja, lite då och då. Liksom, så står man såhär Hovets älsklingar älsklingar i kommentarerna. Alltså. Aha, ja. Är det mm. fan pages som snear lite. Liksom, mm. liksom, liksom, mm. Men det är här. Det är tioåriga såhär, Fredrika som bara lackar liksom. så det är... Men vad är relationen ja. relation med grabbarna i hovets Noll. Det är ingen relation. Vi har ingen relation Men alltså. vet ni vad de känner <hör> kring er? Jag vet inte vad de känner just nu, men jag vet vad de kände förut Och då tyckte de inte att det var så kul Nej ja. alltså, vilket är tråkigt som fan ja. De hade ju inte, inte behövt... Alltså, är man så stora som hovet är Ja då behöver man inte vara rädd för att någon tänkte ens märka på något sätt Nej och ja, alltså, ja, ja, den här, det här har jag snackat om så mycket, men ja, så här, för mig är det liksom att, om någon gör en parodi på dig så är det också en... Hommage? Ja, ja. Alltså, ja det är en stor hyllning liksom, det betyder att, okej okay, vi är stora grabbar, vi har gjort någonting stort Mm. Eh, och det är liksom, jag har varit tydlig med också att det inte är liksom så här Fuck you! Det är liksom mm, inte mm. det det går ut på, utan allt jag gör är ju med glimten i ögat Jag har till och med velat prata med dem och säga så här: 'det här är kul' Alltså vi skämtar bara, gillar ni det här? Alltså, jag har varit så snäll som man kan vara i en ja. parodi liksom. mm. mm. Jag hade ju kunnat vara, alltså, men det är inte så jag känner det, så att jag har inte varit. Mm. Men det känns så jävla, för du gör ju så förbannat mycket Alltså ja, du har ju, du ja, har ju lovet, Fiveish-gänget, ja, ja, Streams, ja, serien du har med lilla fudge på SVT. – Ja, säsong två är ute nu. – Och eh, gör du liksom... Alltså, inst det känns som att du gör så jävla mycket. Ja, – Fan, vad kul att höra det. <laughs> jag tänker inte, tänk inte att det är så mycket, men kanske blir det. För att det är mycket olika grupper, liksom. Jag gör ju inte allt själv. Liksom. – mm. mm. Hur ofta spelar ni in med Fiveish? En gång i veckan typ, ibland två. Ja. Äh, beroende på. Äh, men det är jävligt kul. Ja. Det är fett kul. Det ser jävligt kul ut. Ja. Alltså, det, ni ser ut att ha jävligt roligt ja. också när ni gör det. Vi är en konstig grupp också. Det är en otippad konstellation. Ja, vi, hade nog inte, vi, har, vi känner ju inte varandra eh, innan det här, så liksom så här, det här är inte, Lovet är ju mina barndomsvänner. Det mm. har jag känt dem hela mitt liv. Mm, alltså. Precis som hovet. Äh, ja. <laughs> En det på det, då. Ja. Jag bara då. det Samma story. Ja. Mm. <laughs> samma biografi. <Ja. laughs> Sjukt vi ska inte fighta in på det bara för att slänga in det. Jag och Nolik faktiskt på samma skola till och med. Så mm. hoppa in, hoppa ut. Mm. Mm. i alla fall. Uh, nej men så här, vi hade nog inte lärt känna varandra om vi inte gjorde den här grejen. Ja. Och det var Bens idé, att... och Dennis tror jag, också var med och gjorde den idén, att de bara men fan, vi borde göra någonting eh, tillsammans liksom med några andra, då hade de sagt. jag och Christian gjorde mycket tillsammans då, vilket mm. vi gör nu också, men de sa ah, ja kul, Christian och Pontus kör vi, mm. och sen hämtar vi Momo, och så är vi Fifa. Mm. Och så kommer Dennis på namnet, Fiveish. och sen så ja, kör vi. Men vad, är det för, vad har ni för roller där? He eh, alltså jag skulle väl säga att eh, Christian är jävligt duktig på att på idéer, Mm. Alltså alla gör typ så, all, det är, alltså en, om det om hämtar någon som inte har adhd In i gruppen i en inspelning, mm. så kommer de bara ”vad fan är det här för hönshus liksom. mm. Alla är ju väldigt lika på det sättet, det är inte ett, det är inte ett bra uppstyrt företag liksom. det är ju kalabalik bara ja. det, är lite, det är lite så ah, fan, man hade behövt någon som var lite mer uppstyrd mm. Men vi har en, så här, en manager som filmar allting också, så han är lite mer så här, okej, okay, alla koll Mm. Uh, men uh, fan, jag skulle fan säga att alla vi fem är riktiga <laughs> det, alltså, det är bara kaos, det är idioti. Mm. Det finns ingen som är smart där. <laughs> ben leker lite smart och så här, läser böcker och gymmar och grejer men jag skulle säga att alla fem är totala, alltså riktiga nötar. <laughs> ja. jag säga, uh. Gud vad härligt, vilken uh. härlig jag höll på att säga insikt, ja, men... men det behöver inte vara helt sant, men eh, Nej, var inte, Men det är sant, det, det är, <laughs> det är sant. Men där <laughs> de flesta hade sagt att 'det går inte för att alla vi är för lika' så har ni tänkt På något sätt har vi lyckats liksom. men vi har ju också haft liksom, det vi säger, Lacka på varandra, vad fan gör det där liksom Det blir också lite så här att kasta sten i glas ut, för att ja. alla är li lite likadana men, så, det, men ni tjänar också pengar på <laughs> youtuben, ja, ja. vem, vem är det som liksom, tar hand och styr upp det. Eh, det gör vi tillsammans, det är Christian och eh, vår manager som, som har liksom företaget, alla har ju samma andel och sådär, men de, mm. det är de som sköter det ja. De sätter ner vår mm. kostym Ja, men vi hade inget företag innan, så det, jag, jag, har fått, jag har fått cash in på mitt företag, det är ja. jag som har tagit in alla grejer Jaha, okej okay. Men sen, ja, exakt, det ska ut Någon ja. gång, det <laughs> <Någon, laughs> <Vi> får vi se <laughs> <laughs> Men vad, vad är roligast för att göra? Vad jag tycker är roligast ja. att göra? Det är en bra fråga, för jag tycker att det varierar uh, Just nu har jag en idé, jag tror att jag hade den idén sist vi var här också, men jag har en raggar-idé mm -hmm. Jag ska göra, och uh, det är vad jag ser fram emot mest i mitt liv just nu, att mm. alltså, få den här raggar-idén att, att ske mm -hmm. Och då ska jag göra en raggar-serie mm. uh, Och jag har övat på en karaktär fett länge, jag har satt honom, Tycker att det ska bli. jag har inte satt ett namn på honom men det ska jag göra, och det ser jag fram emot mest just just nu. Va? Hur är den här karaktären? Det är en östgötary, eh, mm. och han ska ha ett gäng, han ska ha tre vänner. Mm. Och de ska liksom bo, de bor i Mjölby, exakt vart vet jag inte, men i Mjölby i alla fall, i Linköping någonstans. Mm. Mm. Och deras mål, de ska vara lite så här, lite oskuldsgrabbar, fast de ska ha, i den här serien ska vi se hur de utvecklas liksom, mm. och faktiskt bara göra, Hamnar i grovare och grovare situationer. Och det jag tänkte också var att, så här, jag vill blanda den här raggargrejen med min egna humor. Alltså helt min egna humor. Mm. att för Jag tycker grova grejer är jävligt kul. Mm. Jag känner så här, när nu, på senare tid har jag känt så här, fan jag, jag hittar inte någonting längre att kolla på som jag tycker är kul. jag hittar, alltså, Det är verkligen så här, fan vad ska jag kolla på? Mm. Och då känner jag bara, fan jag behöver något i South Park-stil på svenska. Mm. något som är grovt, grovt, grovt. Och då tänker jag, okej okay, men... Här blir helt perfekt, så jag ska göra den här serien om jag kan och det du vet, in. Det går inte bara genom mig liksom, så att mm. det kommer ju behöva Men jag vill göra den så grov som det bara går, och att man känner såhär shit, du, det här språket, och bara så att det verkligen så väcker lite mm. ja. Men är South Park inspiration? Ja det kommer det definitivt bli, ja, jag har inte skrivit serien än helt, så okay. att det är liksom, men, men du skriver serien? Eller jag du... kommer skriva serien, vi får se med vilka det blir, men ja Fan, Fan, Är det ST de Nej, tas, ja, de är, in är intresserade, men jag, jag, ska, jag ska kolla om jag kan få in dem, och kolla vilka som det känns bäst att göra det med. Mm. Men eh, jag, har inte, jag har inte ringt han än, men eh, eran vän klass eh, ja. från eh, Leif och Billy, mm. han jag hade jag det var skitkul att skriva den med, för jag tror att han hade... Mm. Han är lite mer, han är proffsare än vad jag är, han har gjort det här längre, han, har han skulle ha mycket bättre koll på manusskrivande mm. än vad jag har, och jag kan vara idiot och bara typ skrika alltså, hans ansikte “jag vill att det ska vara såhär”. Ja. Så jag tror att... Det kommer ja, att han gilla. Ja, <laughs> det är typiskt hans... Jag ska, ja, jag ska <laughs> fråga, jag ska fråga Jag älskar när komiker... Alltså, kan känna att de vill vara fula. Men det är roligt Ja, det är mycket kan. roligare. Nej, men var, alltså var, att, men det, är det komiker som vill vara snygga? Jättemånga komiker så? vill vara coola uh -huh. och snygga. Oh. Och liksom, att de, de känner att det är liksom sexigt att vara rolig. Och de vill vara sexiga. Ja. Ja. Men ja. att, jag älskar när någon kan gå all the way och bli riktigt ful. Ja, ja men det kan kanske... Tycka... Ja, men... <laughs> det är ju men det är ju gör. Jag målar upp mig så vidrig och grotesk som det bara går varje gång ja. jag gör något. Typ. Man ser det, för du har sånt jävla roligt gummiansikte. Ja. <laughs> även när du inte är i fokus i bild, ja. Så gör du någonting för att liksom skeva till ditt utseende ja, men det är, jag, jag vet inte vad, jag tror det är mycket muskler i mitt ansikte. Jag tror ja. att det är såhär, så att det är, ja Men det jag tycker det är så jävla Tack roligt som Tack som fall. Ja men framförallt med lovet så är det ju så här. Ni, det, ni driver ju om genren liksom, ja. och att man ska vara snygg. Ja. Men de flesta, alltså ni är ju snygga också Yes. Men, men du gör i, Du sabbar ju din möjlighet till att vara sexig. Jag har sagt det till Valle, Valle är min kompani, eller alla tre men, Valle är han som jag skriver all musik med. Mm. Och han är ju faktiskt pissnygg. Alltså mm. han är riktigt mm. snygg. Folk slaggar på Valle, folk måste förstå. Alltså Valle har haft sixpack sen han var sex år. Mm. Han är liksom krallig, han har såhär alien-gener, han käkar pizza det bara förvandlas till, till Scener och ådror liksom. Mm. Eh, så han är ju den snygga, jag är ju, jag är ju den groteska. Det blir så, jag har stor mun, jag har såhär Shrek-mun. Eh, och han är ju med, att han ska, han gör inte lika fula miner som jag. Han blir den här roliga, och jag tycker att det blir kul att han, han faktiskt blir snygg mm. när han gör en ful min också. att det blir mm. så här. Jag blir ju grotesk Nej, men du, jag, jag älskar, jag, jag, jag kan liksom inte sluta titta på vad du gör även om någon fan, annan kul. står Det är en jättefin komplimang, just det här med att det här med gummiansiktet, för det, det, vill jag, det vill jag ha Och jag mm. vill ju, till exempel Jim Carrey, älskar jag mm. Och sättet han, typ i Ace Ventura, alla hans grejer han har gjort liksom, men mm. så här, Speciellt i den, det ser det jag är upp till, för jag tycker att det är såhär, fan vad kul det är att han gör, för han kan göra så mycket, och han, det, det har inte jag bemästrat än, men du vet, han kan göra såhär med ögonbrynen, du mm. vet Så ena går ner där, och sådär, kan ni göra det? Nej men grinchen, nej, absolut inte nej. Men grinchen, nej. alltså det är ju inte <laughs> han men Kan du visa för kameran när du gör såhär? Det är ju någonting Jag kan göra lite med ena Ja, men det där är fan men det, någonting Men alltså att jag en, det är ju att kunna göra båda Det där är någonting Tack Tack! Ja. <laughs> Men yes. äm, han gör, det som jag tycker är otroligt med de som är bäst, gör ju sådana där miner och de får det se naturligt ut Det är det ja! ja. Alltså de, det ser inte ut som att de gör en min, utan det ser bara ut som att, okej okay, det är så han reagerar eller ja, så, så han i, ser ut Jaha, det är med att Jim Carrey typ? Att ja det är så Alltså när han gör, om någon annan okay. hade bara ja, jag fattar jag ja. Men när han gör då är det såhär bara, okej okay, det här ser ut som en person som har sett ut sådär här hela sitt liv ja. Ja. Det är så han agerar, ja. i, in public mm. Ja Uh, och det tycker jag du har uh, nått i också. Hur är det att jobba med lille al Det är ashärligt. Är han proffsig i sin... Ja, det är ja. han. Men han är en grovduktig grov duktig imp improvisatör. Heter det så? Mm, uh, improvisatör. Yeah, det det. Improvisatör. Mm. Uh, så att han är ju... Och han, han skiner mest i de, de momentserna. Så att han har ju... Och när vi spelade in streams, både säsong 1 och säsong 2, mm. Så har vi ju ett manus. Och så är det så här, okej okay, men... Och så vet vi typ såhär, och vi läste ju alltid typ innan, på, alltså på plats. Så när det var så här, när de började rigga och grejer, då satt vi och läste lite. Mm. Så det blev ju väldigt så här. Det, låg, det blev som ett liksom lätt lager, typ vad vi sa, typ det där ungefär. Och då blev ja. det lätt att man improviserade. Mm. Ja. Och han, jag, och han skiner mest när han gör så, och det blir så jävla kul för då blir det verkligen Lilla al och hans karaktär Om han skulle ha ett manus där det står exakt det här jag skulle säga, då blir det inte, då, det går inte ihop med hans karaktär mm. uh, Så vi improviserade mycket och uh, det blev jä jävligt roligt och de gångerna vi faktiskt tappade det och garvade rakt ut, det var ju när vi, när vi improviserade ja. alltså, När det var någonting som var på pappret så var det så här. Är det svårt att hålla dig för garv? Ja, säsong ett var omöjlig. Helt ah. omöjlig, helt helt omöjlig. Säsong två var lättare, men den var också jävligt svår. Och vi hade några intima scener i säsong två som <laughs> En scen, mm. jag vet inte om ni har sett säsong två, men i alla fall. Det finns en scen när vi blir superbänga. Vi blir mm. helt väcka, vi tappar det helt. Mm. Och vi ska hitta någon genväg. Så att liksom, all, vi tror, i vår värld, så har vi hoppat in i en sjö för att simma över. Mm. Men egentligen har vi bara... Alltså däckat i en pöl utanför en pizzeria. Mm. Men, så vi var tvungna att vara i, ute vid Långsjön i Älvsjö. Mm. Och eh, då ska han dra upp mig i alla fall i den här scenen. Han, jag har liksom svimmat, mm. jag har drunknat. Så han ska liksom få upp mig. Så då är scenen, okej, okay, han bär upp mig på stranden, han mm. ska sätta sig över mig och han ska för första gången säga att han älskar mig. Mm. Mm. <laughs> och det här var det svåraste jag har gjort, alltså jag har aldrig haft så svårt, och, i... och det... ingen utav klippsen blev bra. Man ser hur jag, hade <laughs> min för det handlar om mungipor liksom, ja. det är så här, man ser bara att jag lite tycker att det här är kul, och då förstör det hela liksom, ja. seriositeten. Mm. Eh, och då, sk... då gjorde han så här <laughs> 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 och tryckte på mm. mitt bröst. Mm. <laughs> och bara, Robin jag älskar dig! <laughs> och vi tog om den här, <laughs> alltså jag hur man många... det finns ett såhär, 10 minuters klipp, på mm. bara när regissörerna Bara springer in och skriker i mitt ansikte och bara säger “Pontus, du måste hålla det no. jag, bara, jag kan inte!” mm. Och så springer ut och in. Och mitt knep, och deras knep var såhär, okay, tänk på Gullmarsplan, tänk på bussen du tar varje dag, den mm. åker till Gullmars, eller till Radiohuset, tänk på det. Mm. Så jag bara, och det var ett knep som hade funkat några dagar innan, och Men här funkade det inte, jag bara okej, okay, radhuset Gullmarsplan, Radiohuset, Radiohuset, den där blå jävla bussen! Och alltså, det går inte, han var står och skriker, och han bara, bara 'Jag älskar ju dig!' Så att ingen tagning satt rakt igenom. Och det var den absolut Det är så dessutom. jävla kul när man får, alltså det är ju, och det är fruktansvärt också, för att jag... Man har ju varit på båda sidorna bakom kameran, mm. när man folk börjar skratta åt en grej och inte kan hålla sig. Då blir man så jävla irriterad. Ja. För att folk står och väntar. Folk blir arga Ja, och det är inte själva kul för dem. Men det är ju en psykos som ja. kan inträffa. Ja. Av att Det är ju corpsing heter det ju i England. Alltså, corpsing. Att, corpsing. Ja. När det bara, Man får liksom en... Det, det är helt omöjligt. Ja. Alltså det är helt omöjligt att ta sig igenom ja, scenen. Det, det, eller hur? För att man hamnar i en, liksom, en trans. Det blir bara roligare och roligare. Det blir, ja, det blir bara roligare, roligare och roligare. Det, det, det är jobbigt också för att när man bryter, då är det ju den bästa tagningen. Varför alltså, då? Ja, när man bryter? Ja, men om någon säger någonting mm. och du börjar garva, då mm. är det ju för att den tagningen var den roligaste. Ja, ja. exakt! Precis. Precis. För att det, Visst är det är det sådär? Man bara, då har ja. man ju förstört den. Visst är det ja. sådär? Jag håller, ja. Alltså exakt, jag har tänkt på det där så många gånger. Att det är såhär, fuck, det, ni, varför jag skrattade så här mycket var ju för att det, där, det är han, på sättet han sa det, ja. hon, eller hon sa det, var helt perfekt. Ja. Mm. Det du alltså, kunde inte sagt det bättre. Mm. Nej. Och, då, och den, den är ju borta, den är rökt liksom. Mm. Ja men det är ju en riktig den som skrattar förlorar-video. Ja. Alltså fast på riktigt, det står faktiskt något på spel. Ja. För att man vet också hur många människor som är irriterade vart jag såg ett snippet av en grej du gjorde häromdagen när du pratade med en politiker. Om en politiker? Eller? Med. Med en politiker? Ja, du pratade med hon, vad fan, Annie. Var det? Annie? Ja, Annika. Ja, Nej, Annie. Ah, heter hon Annie? Ja, Annie. Just det. Ja. är det, hon, hon... Jag såg bara dina svar i periferin ja. ah, okay. uh, Och hur fruktansvärt borta du var från... Alltså att när hon skulle förklara det här för dig. Förklara något för dig och du satt såhär. <här> uh. Som på film, uh. när någon inte fattar eller försöker vara alltså, med. Uh. Och det var så roligt. Uh. Det där borde du göra till en serie. För du, det känns som att du... Det är Intervjua typ... politiker och sen inte lyssna på deras svar. Uh. Nej men att inte förstå <laughs> så. så mycket. Uh. Eller liksom så här, för du, var, du är inte så insatt i politik, jag förstå. I sånt. Och i framförallt partipolitik. Ingenting. Jag skämde till och med ut mig. Men Det, det visste jag, men jag... Liksom... Vad var det för någonting? Berätta vad det var för... För program? Ja. Uh, det är Sanningens minut, uh, so. det är ute nu. Uh, det, är, det var jag och sju andra komiker som skulle liksom ta sig an och gö försöka göra politik roligt mm. via stand -up och få hjälp. Men det skulle vara jävligt informativt så att vi skulle få info. Så det mm. du såg, mm. det var att jag hade möte med en expert inom politik. Mm. Um, en mentor, och hon förklarade för mig, sa, okay, men typ här, så här står sossarna i den här frågan. Mm. Uh, och, så vidare och så vidare. Då ska jag ju lyssna på det. Uh, och Sen ska jag ta med mig den infon, mm. gå vidare och sen ska jag skriva någonting kul om det. Liksom. Mm. Uh, kan vi inte ha med det klippet här när du berättar om det är. det är copyright på SVT tror jag. Jaha, oh, fan. Ja, så kan vi, man. ja kan vi, vi kan i alla fall klippa in uh, din min där, ah. som du har någon förklaring för Den vill jag ha med. Uh, vi har lite Tony-frågor till dig. Vad heter det? Tonårsfrågor? Ja, Tony-frågor. Ah. Ja, Tony uh -huh. Kommer från uh, Tony, vår kompis. Mm. Uh, det här är alltså frågor för en tit tittare, lyssnare. Mm. Uh, det kan vara vad som helst, högt och lågt. Du får väl om du får, vill svara eller inte. Okej, okay, så jag kan säga fast Ja, klart kan, men folk kommer inte uppskatta det. <laughs> Första mm. Tony-frågan då. Mm. Läser du, Tom? Jajamän. Vilken parfym har du? Eh, Giorgio Armani, den här genomskinliga. Jag vet inte vad den heter. Den heter någonting som Giorgio Armani dyrt. Nej, det är inte värsta, men... <laughs> men men ja, ja. Hur länge har du haft den? Den har jag haft i två år tror jag, eller något sånt, ett och ett halvt Men innan det hade jag den här, uh, Invictus eller vad den heter Invictus. Ja, den som är mm. mest sålda tror jag Trofén, ja. trofén hade jag mm. mm. Jag tror att det är en vanlig i alltså, ut mig. De här Nej, parfymflaskorna jag. håller ju för länge ja, de Det känns som att det är länge. dålig business ja. Mm. Ja. Alltså bara, här köp när du kokar den du kommer kunna i tio år ja, Typ bara, ja. Fast de kostar ju också tusen spänn Jag, jag vet, gånger, men det är många, ändå helt sjukt Hur många gånger sprutar ni?

och sen kör jag där. Okej, okay, så, så för de som lyssnar så är det nacke, nacke, hals. Ja, nacke, nacke, och hals. Och arm. Och exakt, här, äh. exakt. Ja, ja. Nästa Tony-fråga. Yes. Har Pontus någonsin hamnat i fyllecell? Nej, det har jag inte. Har det varit nära? Alltså, om polisen hade tagit mig, ja då hade jag hamnat där. Men, mm. men jag har aldrig blivit tagen när jag är så som när jag är på my worst behavior. Nej, okej. Okay. Och nej. du har aldrig hamnat i någon cell överhuvudtaget? Nej. Alltså, nej. nej inte du har inte gjort något brottsligt, så att skulle du? Nej, exakt. Ja. Nej, jag har inte hamnat i en cell. Uh, har du det? Nej, du har inte hamnat Nej, nej, du har hamnat... Mm, på Celia line. Nej, på Galaxy. Nej? Shit, ja, Nej, min kompis stalmunkar Ja, jag var bara med. – det, det är det brukligaste jag säga. han på en på Siljan ja. Vem är du? – Jag vet inte. Va? – Det var så jävla sjukt. Jag, alltså det är ju också, för att då är man, alltså att hamna i fyllsel i stan, ja. då är man jävligt trankad mm. Men att vara mest full på, på Siljan Silja alltså då är man... Då är man ju på gränsen till döende, ja. och då ska man inte ens ha en fylleställ, då ska man ju ha magpumpsområde Ja, alltså du, du, är liksom, du kämpar ändå mot så här, Petrov! Ja, som ja. har liksom åkt över där åtta ja, gånger exakt, nu Ja, exakt, som har 18.0 i blodet ja. mm. Är Pontus gay? <laughs> Nej, men gay? vet du vad, jag har fått den här frågan mycket alltså. mm. Mm. Folk tror ja, det. Men jag skrattade inte för att det var gay, utan mm. för att de har gjort en liten poliskonstapel-emoji <laughs> uh -huh. precis uh -huh. bredvid. Ro rolig story. Mm. Mina... Eller vad jag, inte mina. Äh, min mormor har trott mm. att jag är gay. Mm. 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 Och min syras vänner har trott det. Mm. Ja. Var får de det ifrån mig Jag vet inte om det är för att jag gör min... Uh, vad heter det, smygbögskaraktär, så bra? Mm. Eller för att du suger av män under en bro? <laughs> ja, exakt! Eller om de har catchat mig un ja. under Liljeholmsbron, bara ja. stå där och bara jobba. en ja, liten hint? <laughs> ja. men jag tror Nej, att jag det, vet är inte vad det är karaktär, men det men... måste vara karaktär. <laughs> ja, men däremot, det jag har, eller så som jag är som person, är att jag är väldigt... Jag är väldigt så här, Alcatraz i så här, hur jag är. Mm -hmm. jag, är jag, jag är så här, typ, jag är väldigt omanlig och väldigt så här ohård oh, på det sättet. Jag, liksom, jag älskar Raining Man, liksom, med The Weather Girls och jag tycker att såhär, den här, typ, jag kan inte säga gaykänsla, men den här känslan av att vara så jävla fri och bara såhär, leva ut sig själv till 100% som bara liksom, inte för sin sexuella läggning, utan bara energi. Mm, mm. Så är jag också, att mm. jag är väldigt här, jag skiter i och bara är liksom här. Och sen tycker jag att det är kul att bidra liksom med mina vänner, men jag är inte gay. Mm. Det är så underbart. Här. Har du flickvän? Mm. Nej, jag har faktiskt aldrig haft det heller. Fun fact. Men det är det sant? Ja, är det en fun, fun fact? fact. Inte ens... Nej, men det <laughs> en <laughs> <eller> sad. <laughs> sad fact? Sad <laughs> <Ja>. fact! <laughs> det är den första gången det händer! Ja. <laughs> Nya grejer! Sad facts. Tråkigt fact. Fun mm. facts, sad facts. Nej, um. men det är faktiskt... Jag har aldrig haft det. Okay. Jag har bara varit på såhär, äh, vad heter det, intåg? Eller såhär nära, och sen bara, nej. Mm. inte knullar du nåt då? – Ja, men jag, exakt, jag har aldrig haft ett förhållande. – Men du, du är, det är inte, det är inte asexuell var. eller ointresserad av? – Nej, alltså inte asexuell, det är jag inte. Men jag är väldigt såhär, icke-sexuellt driven liksom. Mm. Det är inte det som driver mig till någonting liksom. Mm -hmm. Jag är ju aldrig ute och klubbar i Sverige till exempel. – Inte? Aldrig, du hittar, inte i Sverige? Nej, men när du inte... utomlands, Nej. då är sexuell! <skratt> <hör> <skratt> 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 så borde du komma över gränsen. <laughs> uh -huh. Valfri gräns. Uh -huh. ja. Rova mig <skratt> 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 ja, men, um... Alltså jag lovar, alltså, ni kommer inte hitta mig på en klubb alltså. Men varför då? Det, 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 det tycker det är inte kul. Nej, alltså också för att jag, jag har ju spelningar varje helg med lovet också. Så att mm. jag är ju och klubbar där. Så jo, jag är fan och klubbar. Du är varje helg. Varje helg, på det sättet. Men... Annars, ja, jag vet inte vad det är. Men om man inte räknar med när du klubbar så klubbar du aldrig? Nej, alltså, ja, du kanske hittar med någon gång. Om det är någon som fyller år, eller någonting, fira någonting, men... Eller om det är helg, eller? Eller om helg? Om tisdag? Alltså, kanske. Nästa fråga. Hur ska man ragga på det bäst? Ja, jag har inget svar på det. Jag har inget svar. Jag skulle väl bara säga... Var rolig, ja det är typ det. Och var stabil. Finns det något, eh, Var stabil, liksom, ha, ha mycket för dig, var, var härlig. Liksom. Var otillgänglig. Var, nej, absolut, nej. nej absolut inte. Men så här var rolig, var stabil. Eh, finns det något som du kan se på de människorna som du har flörtat med? Att det finns ett... Liksom, så här, ett Ja, det är röd brukar tråd. vara blondiner liksom. eller, Nej, alltså. jag har faktiskt... Jag köker jag, alltså jag allt. Alltså jag är absolut ingen sån här preferens att mm. vara på ett visst sätt. Däremot har jag... Jag är lite svag för eh, blonda med eh, bruna ögon. Det, eller det är bara en sån här sweet spot som jag tycker är extra söt. Mm. Men, men det är ingenting såhär... Det där är verkligen såhär... Det spelar ingen roll. Det är många som kommer gå och köpa linser nu. Mm. Det är helt sjukt. Ja. Det är så jävla mycket wow. jobbigare att ha linser än att färga håret. Ja, jag, har, du, har du testat mm. att ha linser? Ja, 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 gud det är fruktansvärt. Ja. Framförallt om du har färglinser. Ja. Det är ju om. nästan, det är ju vidrigt. Ja, det, har du testat? Nej. Det går inte. Mm. När jag skulle spela in den där Sanningens minut, jag skulle ju spela Nooshi, mm. Dadgostar, vilket mm. jag gjorde. Eh, men då skulle jag ha linser liksom. Eh, svarta eller bruna linser. Och det gick inte, vi, vi stoppade in dem, och jag stod, så såhär, um, alltså, det ran, yeah. liksom, så bara rann liksom såhär, och bara vill du verkligen gå upp på jag ska vi skippa de här?' 'Okej, okay, vi kör, vi kör!' Mm. Och sen bara, kom jag till underfund innan jag bara 'Nej, okej, okay, det här kommer inte gå' Så jag bara drog av. av. Ja, men jag, jag minns en gång, vi körde teatersport en gång till alltså improvisationsteater. Uh, uh. Som man ska göra live, komma på roliga grejer. Då mm. hade jag, Skulle jag prova, börja använda riktiga linser. Alltså vanliga synfelslinser. Mm. Och då under, när jag står på scen, så gör jag så här. Och då slinter linsen Nej. in bakom ögat. Så att det börjar liksom... Alltså jag börjar gråta så mycket på bara ett öga. Uh. Så folk tänker att det här är... Han mår så dåligt där uppe. Så ingen uh. ville liksom... Folk trodde att jag liksom stod och hade en panikångestattack. Men jag hade liksom en lins som låg och bara mm. skav uh. upp vid hjärnan. Eller? Det hjälpte, det hjälpte det inte Mikael att du började Pansbrand. äta också. <laughs> <Just det. laughs> Återigen. Eller att du är världens bästa improvisatör. Den här killen gråter Han med kan ett gråta öga. gråta <laughs> <öga. laughs> Då är man helt otrolig. <laughs> uh, nästa. Ja. Ja. Är uh. det sant att lovet hade en orgie när de senast... Spelade i Gävle. Tack! Bra Tom! Du bad äh... mig läsa, men du läser varje. Ja, alltså, ska det. jag inte läsa? Ja, långt. Långt. Nej, nej, du sa Tom, läser du? Uh -huh. sa jag, ja, och sen så har jag läst en, och resten har du tryckt och läst. <laughs> nej, men det är för Hörru. att det tar så långa konstpauser. Uh -huh. Okej, nästa fråga Tom. Är det sant att lovet hade en orgi när de senast spelade i Gävle? Inte vad jag vet Tom. Tråkigt. <laughs> um... för då jag har... Antingen är det tråkigt för att det inte har hänt, eller tråkigt för att du fick inte Jag vara fick med, med i bandets ja. org. Ja. Men är det, hur är, för ni har ju en galen publik när ni giggar. Mm. Hur mycket festar ni efter? Uh, jo ja, men det blir, det blir, alltså det beror på. Alltså ibland så blir det galet, och ibland så blir det inte galet. Alltså mm. det, beror, det beror lite på liksom stämningen på, på alla de vi åker med, på gänget, om vi känner såhär, ja det är, väl, det är väldigt så här flytande. Ibland så blir det ja, galet. Är det någon som har förhållande i, i bandet? Nej! Oh, oh, yes. Sjukt att du inte vet. <laughs> mm. du, no, du måste veta det här. Ja, men Det, Eller, ja, ja. det är oklart. Aha, det är ja, complicated. Ja. Mm. Vem är det som kukar ur mest? <laughs> det ska, vi, jag, ska exposa, men jag skulle nog säga att det är, det är nog... Alltså alla, är, alla har, kan ha sin kväll, men eh, jag skulle säga att Ludde är nog den mm. som är den galnaste ja. Vad härligt. Mm. Ja. Mm. Vad tråkigt, du får fråga Ludde om den här orgen och varför du inte var bjuden ja. För det Förmodligen är det ju en orge med han och bara, <laughs> bara han mm. ja. eh, När ska han göra något seriöst? Tom, förlåt Nej men det är bara så jävla sjukt <laughs> att du <bulldozar. skratt> Du ger mig en uppgift och sen så gör du själv. Jag litar inte på dig jag En gång till. Tom, nästa fråga. Nej, jag vill inte ta den. <laughs> när ska han göra något seriöst? Ja. Det, det, är inte, det låter ju som, för att jag sa det så tråkigt, men man kan ju också säga det. När ska han göra något seriöst? Ja, det lät lite roligt. När jag... Uh, inte i musikväg kommer det dröja, som sagt. Men uh, i, uh, i någon film? Mm. Whenever. Alltså. Mm. Mm. När, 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 när jag fixar någon casting, när någon, något sånt händer. Absolut. Har du någon agent? Nej, faktiskt inte. Jag har en musikagent, men jag har inte en manager eller sådär. Mm. Vill du ha? Ja, beror på. Det ska vara någon som jag verkligen litar på. Och, och som duktig liksom. Mm. Ja. Jag har väldigt svårt att ge ifrån mig mina procent och sånt där. Det är Sjukt svårt. Med. Ja. Så det ska verkligen vara något som jag känner såhär, okej. Okay. Ja men vad tjänar du mest pengar på? Är det... det skulle jag säga är musiken. Ja, ja det är, det är musik okay. Gigandet ja, eller exactly. streamingen? och streamingen. Mm. Ja, tillsammans. Mm. Liksom. Mm. Absolut musiken. Vad är roligast för dig att göra Ja men som sagt, det varierar ju liksom. Det är därför jag är, tror jag är så lycklig och är, jag är, känner mig så jävla blässad att jag ha, kan göra olika grejer. Mm. Jag, jag har... Jo, eller jag har väl gjort det själv också, att jag har lagt upp så att mitt liv ser ut så att jag kan göra skådespelare, jag kan göra sketcher, jag kan göra musik och sådär. Jag kan skriva. Så att det är verkligen så här: som med vem som helst, det finns ingen som tycker att det är kul att göra en sak bara. Liksom. Det är kul att göra olika saker. Och ibland tycker jag, vill jag det enda jag vill göra idag är att dra till studion och spela in min vers eller refräng. Mm. Eh, och ena dagen är jag fan, nu vill jag spela in en rolig video, eller jag vill skriva på ett manus, eller jag vill göra det. Fan så vad gött! inte jag ton Du, du vi blev är. seriös! Ja. Jag blev seriös! Nej men det är ja. bra! fint ja. att se. Jag ja. vill gärna jag vill se dig i drama, tror det tror jag att du hade göra bra. Det fett kul att göra. Alltså, tänk, tänk om du skulle behöva underspela så mycket som möjligt. <laughs> det, är, ja. det hade varit en... Men frågan jag tror att du hade gjort det bra. Ja, men frågan är om det är där jag hade gjort mig bäst. Nej, alltså, jag tror att du hade gjort det. det hade varit intressant att se ja. dig behöva spela, alltså, för som du säger, i nästan allt annat så kan du leva ut så ja. mycket som möjligt, men att se dig hålla tillbaks ja. hade också varit skitspännande. Ja. Ja, faktiskt. Ja, men Är man en bra komiker, så det, är ju, det tycker jag är ett ganska bra tecken på att man är en bra skådespelare. Att man kan hålla tillbaka? Ja, men alltså, att En komiker jobbar ju så mycket med att våga göra saker väl, som är väldigt otrovärdigt trovärdigt. Mm. Alltså det är ju svårt på alla sätt, men alltså, det är inte, jag, jag tror inte att det är en flux att, att väldigt många komiker sen gör väl, väldigt mycket drama och är väldigt mm. bra på det. Med Steve Carell, Jim mm. Carrey, Will Ferrell. Alltså, mm. Kommer du från humor och är väldigt ja. bra på det, så tror jag också att du kan ganska lätt gå in och göra... Alltså, Ja, oh, det kanske riktig riktig drama. Oh. De säger att det är lättare för en komiker att göra drama än för en seriös skådis att göra komedi. Ja, oh, mm. kanske. Jag Vem säger det? Oh. De. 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 Hela alltså, gänget. five Fiveish five five säger det. Yeah. Mm. <laughs> Hur kommer det sig att han aldrig har varit kär? Jag har varit kär, har jag varit. Men det var en liksom... Eller fan vet vad? Jag vågar faktiskt inte säga att jag har varit kär, för att jag hade en förälskelse när jag gick i, så här, fan var det, åttan? Mm -hmm, liksom. mm. Och, då, och liksom, visst, jag kände, om jag tänker tillbaks på det och försöker sätta mig i de skorna som jag kände då, så mm. var det så här. Okej, okay, men jag, jag är kär i henne. Mm. Men jag har aldrig upplevt nu i vuxen ålder mm. att jag är kär. Så det, ja, nej, i så fall har jag nog aldrig varit kär. Mm. Men jag, jag, hade no, jag hade varit öppen för, det hade varit kul att bli det. Det hade varit jävligt roligt att testa på det. Mm. Det, är jäv... det är väldigt mm. mysigt. Ja. ja. Men gör du någonting för din... Nej, är på Nej, jag är ju helt är helt... Du... Nej. Nej. Men det svarar du om folk släder in på ditt DM? Och vill, vill ha nice. en date. Nej. Sällan Varför alltså. Varför inte? heter det? Varför inte? Varför Nej, jag vet inte. Det, det är väl för att det känns onaturligt, typ. Att så här ska det inte starta. Men det är, så här, det, är väl, det är väl... Jo, det är väl absolut så det ska starta nu i... I den här tiden. Liksom. Mm. Jag vet inte det, jag, tror att jag, är, jag, är, jag tror att jag är en riktig fegis också bara. Liksom, som inte vågar slänga mig ut där. Mm -hmm. att det är så här, jag är såhär, shit. Och så blir det liksom, Det ju typ som en oskuld, det blir så. Här, -oh. men vad <laughs> fan ja. gör jag? Är du rädd att det ska bli stelt, eller är det att du, liksom, va, vad är det som du är rädd för, tror du? Jag vet, inte, jag, jag, tror jag, är en, jag vet inte om jag är en bra romantiker, jag, jag kan ju verkligen... Det, det blir ju verkligen alltså, någonting som man är dålig på. Jag ju, när jag slängs in i ett förhållande mm. för första gången, då kommer det bli så ”vad fan är det här?”. Liksom, hur ska jag göra? Mm. Vad gör man liksom? Hur ska man vara? Så att, jag, alltså, jag vet inte. Kärleken för mig är oupptäckt. Ja. Spännande! Ja. Otroligt ja. att du har den grejen kvar också. På ja. Oh, alltså den första förälskelsen, Den första sex månaderna att vara nykär. Uh. Uh, nu låter det som att man slutar Men jag har kär. ändå var... <laughs> uh. Sen de restkommande sju åren av att bara harva på. <laughs> <laughs> Och nu är vi vi barn! Exakt! Åh! <laughs> uh. <laughs> nummer två! Uh. <laughs> så kommer barn nummer två. Det här är kul. Uh, sås? Frågetecken, frågetecken. Ja du, Olle Hänningsson. Det är den enda som faktiskt vi har tagit med namnet på. Därför att vi tyckte att frågan krävde att han ska få stå för den här frågan. För att han får fråga vad som helst. Och då valde Olle Henningson att fråga om din favoritbarbecuesås Är det jag som är dum i huvudet? Men vadå, är det för att det finns olika så här, smoked barbecue sås? Det är, så, det är inte du som är dum i huvudet, det är därför Olle, Olle Henningson är med här, för att jag vet inte heller vad han syftar på Nej. Det finns väl olika varianter, men i min värld är ju Barbecue sås. Barbecue. Barbecue -sås. Ja, ja. Uh, Men så det är så... klart man kan fråga favorit B, ja. Ja, det är kanske är det han menar Kanske är det han menar. Då skulle jag nog säga bia. Ja, jag säga originalet alltså. Ja, – Vilket är det? b Ja, men typ. Mm. – ja, Nu svarade Fast... vi på b ja, mm. Men då... Du... Ja. Men oh, på din svar på barbecue sås, Exakt den du tar, Olle, den tar jag också. Den är min favorit. – nice. Lomanders är bra också. Ja, – Lohmanders inte Lohmanders bea, barbequesås. – Fan sås. Ja. Är bea din favoritsås? Ja, typ. – FIFA Gorgonzolasås. Fy mm. Hetstek. Het ja. – mm. Men B, alltså, det är ju galet gott. Men det är lite dumt också, för det man gör är ju att man, när man käkar någonting med bea, eller väljer att ha B på sin rätt, då är det mm. för att du gillar bea mer än vad du, vad du gillar rätten. Ja. För det blir ju att det, det tar över. Liksom. Mm. lite dumt, man, man käkar ju inte rätten för det den är. Uh, nej men det är, ju en, det är ju ett svepskäl för att få äta bearnaise. Ja, att ja. man lägger det på ja. något. För egentligen vill man ju äta benäs med sked. Vill du det? Det vill fan inte jag alltså. Nu satte du mig ett hörn. <laughs> det var du som satte mig här och sa, <laughs> du sa, för egentligen så ska man ju bara, vill man ju bara ha benäs. Och då säger jag, ja, visst, man vill äta med sked. Och så uh, du, fan vad äcklig du nej, är. <laughs> nej det är inte det, jag menar att, liksom, när du väljer att addera bea till din maträtt, mm -hmm. då tar ju den smaken över. Mm. Mm. Så att det är liksom, du käkar ju inte kyckling med ris för, för att det är kyckling med ris och den kryddan du har kryddat kycklingen med. – det blir mm. <laughs> för det salt. <laughs> Kyck uh. Torr kyckling. – ja, mm. uh. Det är därför man har B till uh. just alla rätter. För att uh. göra det så jävla gott. Mm. – Är det er favorit också? Uh. – Låter som det. – ja. satsiki. satsiki. Är det satsiki? Nej. – Inte en chans. Om du ska välja en, en sås som du kan ha... Absolut, det, det är den här, så, okay. det här är den såsen du får använda. I resten av ett liv? Mm. Ja. Till allt du kommer... Allt, alltså om du ska äta... Om, eller så här, du får äta utan såsen, men det här är den enda såsen du får använda. Gräddfilé. B. Eller Då är det Själv, B. Ja men det är det, tyvärr. Ah. Det är ju beiget. Jish, beige. Vi vill också vara med i Ja, Jag skojade ju nu så jag skulle ta gräddfil, för det är så jävla anonymt. Det fick mig att tänka på en gång, Det är Alfred Svensson, som är ja. billig. Ja. billig. Mm. Uh, när, vi lärde känna, när jag lärde känna honom så åt han... Uh, då han alltså, lättsaltade chips, det här var mm. hans favoritsnack, med gräddfil. Uh, för att han har så, alltså smaker gör ont i honom. Han tycker alla smaker är så starka, så han tar lättsaltade chips med gräddfil. Och gräddfilen får gärna stå framme ett par dagar i, <laughs> i rumstemperatur, så att den börjar smaka lite ost. Skämtar du? Så att han, när man kom hem till honom, han bodde i en barack. Då hade han en chipspåse och en gräddfil, alltså en halvliters gräddfil, som stod liksom, och som var lite gul. Alltså. Som, han, som han åt. – alltså, Det kan förlåt, inte vara bra all... att den börjar smaka ost. – Nej, nej, men det är ju ett tecken på... – Det låter ju... Den är <laughs> glädje, Ja. ju Ja, Ja! – Kompis, den börjar bli gammal. – Men det kanske är det som han hade svarat. Såhär day old gräddfil. Ja, uh, åtta, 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 åtta dagar gammal gräddfil. Ja. gräddfil. FIFA, förlåt Alfred men det låter vidrigt. I slutändan så är det gorgonsålasås. Ja, uh, typ. Alltså den där gorgons. Ja, ja, det blir ju bättre. Uh. <laughs> Framförallt när du fortsätter <laughs> doppa dina fingrar i, så att bakterierna får dina fingrar. Nej men usch. Tack för att du kom Pontus, Tack, Tack, så det var jättekul att ha det här. Vi ses snart igen. Det gör ju. Ja.